Hej, jag heter Jonas Sjöstedt. Jag är partiordförande för Vänsterpartiet. Jag åker med Ship to Gaza mellan Barcelona och Korsika. Välkommen fram till här nu. Och det har varit en stor glädje att få vara med här. Jag tycker att Ship to Gaza är så viktigt av flera skäl. Dels är det ett praktiskt sätt att visa solidaritet med människor som är oerhört utsatta på grund av Israels blockad. Att faktiskt hjälpa dem. Det är också ett sätt att visa på blockadens orimlighet. Hur man plågar ett helt folk som bor i Gazaremsan. Och som jag ser det så är ockupationen av palestinska områden och blockaden det största hindret mot fred mellan israeler och palestinier. Så att bryta blockaden och att gå emot ockupationspolitiken, det är att verka för fred och fredlig samexistens mellan palestinier och israeler. Därför den kommer aldrig komma till om inte ockupationen och blockaden upphör. Och då är Ship to Gaza ett litet steg på